Så, då ska vi se allihopa. Nu har det här riset, Uncle Ben's bag, boiling bag, fått koka i 20 minuter. Då tar vi upp den ur vattenbadet. Och det är alltså Uncle Ben's bildrismix. 20 minuter och det innehåller 4 stycken påsar. Det lättaste det här. Ganska mycket vatten kvar faktiskt i diset. Så. Jag har lättsaltat det lite. Som det står att man kan göra. Det verkar vara helt okej. 20 minuters koktid som sagt. Helt okej faktiskt. Uncle Ben's bildrismix. 4 påsar gånger 125 gram. Räcker för 2 portioner. En påse alltså. 20 minuters koktid, lite lättsaltat vatten. Man kanske bör låta påsen får rena av lite innan man häller upp den, men annars är det risk att riset står och badar lite i sån här vätska som ni har kokat i. Ganska lätt att ha att göra med. Helt okej faktiskt. Lite dyr kanske, men ganska smidig. Ska man hålla på att mätta upp med vatten och så. Den får faktiskt godkänt. 3 stycken poäng. Och Uncle Ben's Wildis Mix Bag, Boiling Bag, 3 poäng. Ha det bra!